Vem var det? Kolla lilla Maja. Han är i sängen. Ja, det är en flicka. Ja, där vet du vem det är. Vem är det? Bebis. Bebis Maja. Adam, det är Maja. Oj, det är bebis. En liten docka. Maja. Oj, vad är det? Det är ett lejon, Adam, det vet du. Oj, Fisen. Ja. Han fick en kanin. Ja, vad det kan ni. det är därför som mamma och pappa har varit borta. Oj, en bebis. Ja, har du sett? Vill du röra lite? Du måste vara försiktig. En liten. Det är din lilla syster, Anna. Jag kan fortsätta bort. Sluta. Jag kan fortsätta. Ska du fortsätta cykla? Du får sätta den. Han var verkligen intresserad. Jag kan få backa.